Så nu vet inte jag längre vad vi pratar om överhuvudtaget. Vad pratar vi om nu? Jag har faktiskt en sak att säga. Oj! Några dagar sedan så fick jag... Oh my god! Såg du Brittens min? Bra, varmt välkomna tillbaka till Robinson Exclusive. Yes! Och med... Kul att ha dig här. Kul att få vara här igen. Ja, men ännu roligare att ha min högra knätofs. Min kapten från Arktis. Ulfström! Och här har vi giganten. Vi har kämpen. Valentino Demira! Och inte minst Amazonen. Hjärtekrossaren, hjältinnan, Sofia från Lag Syd. Det är superroligt, jag är så taggad på det här avsnittet och vi sätter igång det nu. Då har vi en vinnare. Grattis! Du och jag liksom, våran lilla pakt, det är inte en jävel som heter. Ska man prata lite om Martin och Alex fulspel? Alltså, såg inte den komma alltså, vi hade ingen aning. Den är ganska sjuk alltså. Ingen aning. Två små ålar liksom i min värld. Precis. Snyggt jobbat. Jag menar, när jag gick in i Robinson i alla fall så gick jag in i det här som att det här det är ungefär som att spela bluffstopp med ungarna. Och ur det perspektivet så var ju det här jävligt smart alltså. Mm. Det var jättesmart. Helt under radarn. 100% Helt under radarn. Och lyckas med det. Mm. För det är ju så tätt. Mm. Men det märks inte att de är tajta. Alla vet ju att Greta och Jan är supertajta och går iväg. Ja. Men Alex och Martin, ingen märker någonting. Det här får man ju se nu, så de har ju skött det bra. Vi har fått brev! Vi har fått brev! Morgonbritten! Tidigaste brevet till Robinson. Lag Syd, ödesveckan närmar sig sitt slut. Homayon, du förlorade duellen och är klar för örådet. På pergamentrullen finner ni namnen på de personer i lag Nord valt och som kommer att fylla de sista två platserna på örådet. Är ni redo att öppna den här nu? Ja. Se vilka namn som står. Sofia och Merdi. Jag tog det typ som en komplimang för att det kändes som att... Men nu har ju ni en majoritet i på örådet också. Mm. Det är ju det dummaste jag har sett. Alltså, jag får inte ihop kalkylen. Nej. Logiken riktigt hängde inte jag med igen. Men de vill ju ha ut Homayon. Då är det bättre att ta en från sin egen liksom. Ja. Och typ den man vill ha ut från dem. Precis. Utöver Homayon. Ja. Eller den man vill pakta med. Men de väljer ju också mig för att jag är utanför pakten. Så jag, de tror att jag kan hugga Homayon i ryggen. Ja, jävla risky business. Det var väl en del av... Det är det de tror. De vill ha ut Homayon. Ja. Men varför de inte valde ett från sitt eget lag är för att de är rädda att det ska bli en råd. Just det. Såklart. Ja. Dagens immunitetstävling är er sista chans att säkra en plats i sammanslagningen. För ikväll riskerar två personer att åka ut. Fire, fire. Britten har inte detta alltså. Alltså grejen är ju i den här, nu när vi är vid elden. Jag och Andreas är först, vi har försprång, vi får upp en eld ganska snabbt. Ja. Alltså precis här någonstans så skriker Homayon så här: mitt eldstål är trasigt. Hela tävlingen bryts. Wow. De kommer in, bryter allt, släcker alla elder. Alla får en ny uppsättning med vad man än har. Ja, ja. Och sen så får vi gå tillbaka upp. Och sen så räknar de så här, Sofia, du ska, jag ropar efter 4 sekunder så får du gå ner. Ja. Så vi iscensätter det här igen. Det är vanonytt. Alltså det är så sjukt. Och jag får inte upp eld. Men det är flera andras tändstål som går sönder också. Mitt går också sönder. Ja. Men han hör inte det. Ja, ja, ja. Men på första när Homayon skriker så pausar det. Det är spelets regler och jag menar, är något sönder då måste man göra så här. Precis. Men eld är ju som färskvara. Det var ju inte så att vi skulle lägga något pussel utan det är eld. Så att antingen har man tur eller så har man otur. Vi fattar att det känns lite orättvist. Jätteorättvist. Din del så blev det ju här, alltså du hamnar ju i en värre situation. Alltså fy fan, vilken frustration. Ja, ja, ja. Men vi kollar vidare nu då. Nu är det fire. Britten! Oj, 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 oj!
Time out! Sofia, där är du ute! Fan! Oj, snyggt! Här vet vi ju sen innan att Chris är duktig på den här typen av pusslar. Han brukar se ganska snabbt vad som händer. Precis. Så att om jag får gissa nu så vill jag gissa att Chris tar hem det här. Precis. Det är vad jag vill gissa. Ja. Han har ju för sig en hemlig immunitet, så att om han vinner en till, vad gör han med den då? Det är intressant. Det är ju. Merdi och Britten, där är ni ute. Jag var ju först dit. Tillsammans med Kristoffer och Andreas. Så att det kändes så här sist och där. Tror ni vi hade tjejsnack där eller? Oj. Det där började de pakta lite inför. Det är ju ganska smart att gå ut och börja pakta. Nej, men Britten är ju stenhård med att det ska, hon och jag ska ut. En kille ska ut. Mm. Och jag minns hur jag så här, fan, ska jag hugga hon och jag i ryggen? Yes! Ska jag det? Ja, det ska du. Jag går alltid in i en tävling till 100%, men det är svårt när man är trött och man har lite mat i magen och sådär, att tänka klart. Så jag vill inte vara kaxig, men alltså, har man förstått att det är en orm så är det som vilket pussel som helst. Alltså jag bara säger, Uffe. Precis. Ödmjukt säger jag bara att det är som vilket barnpussel som helst. Eller nej, det är två sidor på det också. Och ja, den går ju, det är svinsvårt. Börja från ansiktet och jobba bakåt. Ja. Tycker jag, men så här. Nu var det så här. Nu är inte jag kvar, så ska inte snacka. Ja. Men gå ner från den här höga hästen nu, va? Nej, fan mig, inte gå ner från den här hästen. Så jag vet att jag hade haft en plats i pusselläggningen. Alltså, så att jag kommer fortsätta vara kaxig. Oh, wow! Oj. Ingen skitstövel, alltså skitstövel. Grattis, Andrea! Alltså, så jävla grymt! Men det är lugnt. Känns det okej, Merdi? Känns det okej? Känner du dig yr, eller? Mm-hmm. Ja. Medic! Hon är ju nära på att svimma, så de tar henne åt sidan direkt. Ja. Och det hände ju ett antal gånger under de här tävlingarna. Precis det här. Och det släpper ju, det är ju sån, man är ju liksom så här när det är tävling och så bara släpper allting. Mm. Och hon stod länge bland röken. Ja. Och man andas ju in alldeles. Och sen är det varmt också, så man står i solen och väntar. Vidrigt. Rädsla växer att man kanske kommer åka ut i ett öre och Britten börjar pakta. Ett jävla liv. Ja. Jag tycker man har märkt på Britten de senaste dagarna att hon känner sig lite hotad liksom. Känns ju inte så jävla bra, va? Vi har fått brev! Jävla twist alltså. Ja. Det känns så fruktansvärt. Vi lämnade Britten i skiten alltså. Ja, hon fick liksom vara där med era liksom, ert skit. Nu ska ni få höra någonting. Lite grann. Här hade vi ju en trojka. En trojka som var tajt som granit. Mm. Och det var Valle och Britten. Och Ulf. Nej. Jo, Ulf, du och Britten var ju tajtast. Nu ska du få höra. Men nej, folk trodde att jag och Britten var tajtast. Men egentligen. Ja. Egentligen. Ja. Så gick ingenting till Britten förrän jag hade pratat med dig. Wow. Nej. Fast så var det. Jag håller inte riktigt med. Nej, men jag säger ju hur det var. Du ska få höra hur det var från början. För att Valle, Britten och Julie. Man såg det som en trojka som var tajt som granit. Den här trojkan, liksom, jag stod då med den här trojkan som var så tajt som granit. Det var i det här läget som jag fick en förfrågan. Jag tror det var från... Det var du som kom till mig. Såklart det var. Vi har ju en pakt här nu. Och vi skulle kunna rösta ut LO och Kristoffer om du kommer över på den här sidan. Och då fick jag tänka till här lite grann. Jag tror inte du fick ett svar på en gång. Jag förväntar mig inget svar på en gång. För det är ett spel, Ulf. Ja, det, så är det. Så att om jag kommer med någonting... Det är ju helt... Jajamän. Vi är i bluffstoppmål. Ja. Vi har vänner och så här och knätofsar. Men det är ett game. Ja, bra, Ulf. Då fick jag tänka till lite grann. Vi har den här tajta trojkan som är som granit. Trojka. Ja. Skulle det gå att få in en split i den här trojkan som är så tajt. Mm. Det går inte. Det är omöjligt. Det här är granit. Det är granit. Ja, trojkan kunde inte brytas. Exakt. Ja. Ja, och jag såg den här trojkan och det går inte att få in ett spett
i den. Nej. Det går inte. Och här står jag med LO och med Kristoffer. Och där fanns ingen vilja till paktande. Nej. Egentligen. Och då finns det bara ett alternativ, såg jag. If you can't beat them, join them. Det är bättre att ha de där tre inne i tältet pissandes ut än utanför tältet pissandes in. Klokt! Ja, ja. Trojkan Ulf. Så du vill också pissa ut ur tältet? Alltså, nu vet inte jag längre vad vi pratar om överhuvudtaget. Vad pratar vi om nu? Jag satte dig i en pissig situation, om man ska kalla det. Men alltså, så antingen joinade man dem. Men då är det ju superstarka grupperingar. Det är ju den här starka trean. Och sen är de andra, de gör några eget. Nej, liksom. Precis. Det förklarar lite grann också den här skillnaden i stämning i lag. Ja. För den här trojkan hade bestämt sig för härska och söndra. Vilket ni lyckades med. Åh, herregud. Oh! Trojkan. Coolt. Jag lägger och solar och sen säger en låda och står uppe vid brevlådan. Det är en bra låda, ja, alltså. Då måste man gå dit och kika. Stort grattis. LO, din plats i sammanslagningen är säkrad. En milstolpe väl värd att fira. Ja, fy fan vad skönt. Grattis LO! En säker shit plats. Well, I'm all for Christmas. Om det är fan rörd. Åh, vad fint! Det här hade vi inte en aning om. Men vad fan hände nu? Ja. Vad, hade ni ingen aning om det där? Men hur fick han det här? Alla som är safeade får det där brevet och en sån låda med bubbel och frukt. Jaha, så här skulle han ju kunna ha en möjlighet att mörka det här. Sätta isa. Ja, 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 ja. Aha, ja. Så jag menar, alltså. Wow. Vi kom tillbaka med våran låda helt tom. De har inte sparat någonting till oss. Vad? De åt upp. Vilka allt. Jävla svin. De delade på bubblet och Alex dricker ju inte alkohol, så jag tror kanske att han faktiskt fick någonting annat. Så att Martin och Greta sög i sig den där själva. Nej. Man har inte sparat någonting till oss. Ja, men det där är ju intressant. För det har ju hittills inte kommit fram, men det kanske kommer. Jag kan säga så här. Jag har fått ett brev. Oh. Att jag är klar för sammanslagning. Oh. Ja, tack så mycket. Och med det brevet var det en låda. Och i den lådan fanns det väldigt mycket godsaker. Så ni ska få dricka champagne. Fy fan vad fin han är, han sparade till dem, till hela sitt land. Vi ska börja med att göra ett jävla ryck med veden tillsammans. Fy fan vad fin han är. Han har blivit lite inspirerad av dig här, tror jag. Ja, bra! Psykopaten! Bra, Ello! Stolt jag blir! Men det har ett pris. Jajamän! Börja fatta grejen, Ello! Kärlek till Norrland! Klockan, plong. Vad roligt! Det är väl jättekul att Ello har fått en låda. Oj, vad de jobbar. Jag tyckte det var lite surt bara hur han gjorde. Jag jobbar inte på det sättet där man ställer krav på att kunna dela. Ja, men sluta, Britten! Britten, sluta tjafsa inte, Britten! Varved, var glad! Jag fick mat. Lagsyd fick ju inte ett skit. Nej. För fan. Nej, nu får du vara tyst, Britten. I kvällens öråd kommer ni som vanligt att lägga er röst på den personen som ni vill ska lämna Robinson. Men det som är annorlunda denna ödesvecka är att de två personer som samlat flest röster tvingas mötas i en duell. Vinnaren är klar för sammanslagningen, men för förloraren är äventyret över. Jävlar. Sofia och Homayon, packa era saker och möt mig på Örödet. Petra. Ja, en jävla twist alltså. Ja, det här var lite ljuset i mörkret på något sätt. Ja. Det var otroligt oväntat att den här twisten kom. Jag tror definitivt att folk kommer tänka vilka man vill möta in då. Ja, vad nice, va? Ja, oh, jag. Ja, den här var faktiskt var riktigt bra. Du är inte över förrän det är över. Ja, jag tror verkligen att det här kommer kasta omkull allting alltså, i allas huvuden som är på örådet. För att nu kanske man inte vill rösta ut de starkaste, för att man riskerar då att eventuellt möta någon av dem i en duell. Att om du får en av de två som får flest röster har du duellen. Mm. De kan säga dig. Det hugger till lite extra att det faktiskt är en duell och inte de. Här är det ju stackars Sofia som har fått gå på öråd efter öråd. Ja, för fan, hon har fått duellera efter duellera. Hon har blivit
suttit utanför på stranden och fick inte frukt. Det är fan, det är synd om dig. Det är synd om mig, ja. Det är det. Jag tycker det, på riktigt. Ja. Jag håller mig kvar. Du har en duell kvar i dig. Jag hoppas det. Alltså, nu har vi ju läge att skicka så fungerar. De tror inte överhuvudtaget att hon sitter löst. Alltså. Mm. Hon tror inte. Men jag ska försöka prata med Melty Kristoff och säga att vi tre vill stoppa henne. Varför ska de ha ut mig för? Varför? Vad tror ni? Jag är ju inget hot. Jag har aldrig förstått det liksom. Nej, inte jag heller. Det är för att de inte tycker om mig som person. Vi är nog lika frågande som ni tittar. Du kanske är en så jävla oskön jävel utanför kärlek. Jag hoppas det alltså. Nej, men alltså jag tror att du upplevs som ett så stort hot. Du är klok. Mm. Och allt det här sammantaget kan skapa rädslor. Verkligen. Fan, vilket öron det här är. Hur känner du inför röstningen? Är du orolig? Ja, det är självklart. Jag sitter ju inte och är direkt immun, så att allt kan hända på ett öråd. Fortfarande så känner jag mig inte säker på hur det kommer att fungera. Vi ska ta reda på hur det ligger till. Men först, Andreas, du vann dagens immunitetstävling och är ju därför immun. Tack. Vill du ge bort immuniteten eller vill du behålla den själv? Jag behåller den själv. Merdi? Jag behåller den själv. Det var inte. Inga ord och inga visor. Är det någon annan som vill säga någonting innan vi går vidare till röstningen? Jag har faktiskt en sak att säga. Hoppsa, några dagar sedan så fick jag... Oh my god! Såg du Brittens min? Ja. Åh gud, jag får puls! Det här kom macheten fram alltså. Wow. Rätt in i ryggmärgen. Och Britten är ju snabbt tänkt. Och det tror jag att blicken illustrerar här lite. Ja, nu förstod hon att det här... Oops. Precis. Hon hänger löst. Nu är det kört. Ett brev av Ulf. Och där i så låg det en immunitet. Ulf, innan du går. Mm. Du har ju en hemlig immunitet. Precis, så är det. Vill du ge bort den till någon? Ja, det skulle jag vilja göra. Kristoffer. Det har gjort mig lite ledsen att se att han på något sätt inte har kommit in alltså, i gruppen. Fint, Ulf. Så jag skulle vilja, om det är möjligt, att den här dolda immuniteten ges till honom. Bästa Kristoffer, det har varit en ära att vara i samma lag som du. Jag ser dig som en sann Robinson-kandidat. Jag hoppas nu, med den här dolda immuniteten, att vi kan hjälpa dig lite grann på vägen. Oh. Slash Ulf. Uffe alltså. Ja, fy fan vad fint. Men vilken twist. Jag är väldigt glad för det. Så den kommer jag använda idag. Behåller du den själv eller vill du ge bort ja. Den? Jag behåller den själv. Yes. Okej, då har det blivit dags. Ni ska ju var och en rösta på den ni vill ska lämna Robinson. Ni får inte lägga rösten på er själva. Och inte heller på Andreas, Merdi eller Kristoffer som är immuna. Och de två som får flest röster idag kommer få göra upp i en duell. Då... Ska vi rösta? Innan vi fortsätter här, röstade du på Homa Jong? Nej. Inte? Ja, någonstans, vem röstar du på? Jag röstar på Britten. Och någonstans förstår ju jag, vem den är som åker ut så kommer det bli en duell. Och Homa Jong kommer hålla sig kvar. Då vill inte jag vara den som la en röst på honom och sen var han kvar. Men det vet han inte om. Fast det kanske han skulle kunna räkna ut. Han räknar ut det. Ja. Mm. Så att, då håller jag mig till våran plan. Ja, faktiskt. Men vi vill ju ut Kristoffer. Under ett sånt här öråd så blir det ju lite pauser och det bryts och Petra får meddelanden och annat. Det här ger ju tillfälle att tissla och tassla lite på bänken där. Mm. Var det några diskussioner? Var helt omöjligt. Alltså, våra deltagare ansvariga stod ju alltså precis bredvid oss. Så fort det blev paus, de gick fram till oss med vatten, så stod de och vaktade oss. Vi kunde inte prata med varandra överhuvudtaget. Okay. De var extra på hugget. Så Homa Jongs och Martin och Alex strategi gick åt pipan? Allt gick åt pipan, tror jag. Britten. Min lapp. På nästa röst läser jag. Sorry, Britten. Britten.
Men får hon alla röster, då ryker hon automatiskt. Då blir det ingen jävla duell. Ta på nu, vi får se. Tredje rösten läser jag. Nu. Homayon. En röst på dig, Homayon. Två på dig, Britten. Fy fan, vilken handsvett jag har. På nästa röst läser jag. Sofia. Det där är nog Merdi, tror jag. Ah, okej. Homayon. Det betyder att det är två röster på dig, Homayon. Två röster på Britten. Och en på dig, Sofia. Spännande. Och om det står Sofia på sista rösten, så blir det omröstning. På den sista rösten läser jag. Homayon. Det betyder att det är du, Britten, och Homayon som får duellera. Det är hennes dröm, Ulf. Britten! Men hon har fortfarande chans att köpa sig. Hon hade kunnat haft en hemlig immunitet också. Ja. Vad är det för duell? Men hon kunde haft en hemlig immunitet också. Det hade hon. Men spelets regler. Mm. Det är ett spel, det är bara det jag vill lyfta upp. Det här är bluffstopp. Det är det. Ja. Jag vill bara att de där hemma också ska förstå det. Eller där var det bluff. Nu sitter vi här och dricker saft. Ja, det är det vi har. Ni ska nu få göra upp en duell. Och så här kommer duellen att gå till. Håll flaskan i handflatan med rak, utsträckt arm. Den som tappar flaskan först har förlorat och får lämna Robinson och åka till gränslandet. Petra lärde ju sig i alla fall att man måste vara tydlig med det här med gränslandet. Ja. Det lärde hon sig. Den där missar hon aldrig igen i livet. Sin ska syndare vakna. Som de skrek på Britten. Upp med armen! Upp med armen! Ja, okej. Okay. Du ser, vilket dig. Åh, vad de skriker nu. Åh, fy fan! Aj. Upp med armen, Britten! Det går inte. Nej, det är slut liksom. Hon ger inte upp. Oh man, jag rör inte en min alltså. Ta en ben. Det där går inte. Britten is out. Mer än så går väl inte att kämpa. Nej. Fy fan. Nej. Respekt. Ja, vi får ge henne en applåd. Bra jobbat, Britten. Hon gav allt vad hon kunde. Men hon slogs också för sitt liv. Gud ja. Ja, intressant att se. Fortsättning följer. Vad händer nu då? Hon är så ledsen. Grattis, Homayon. Tack så mycket. Du har vunnit. Tack. Grattis. Tack. Du kan gå tillbaka och sätta dig. Britten, jag får be dig hämta din fackla. Ja. Nej, här. Ta hennes dröm. Den har släcker precis gått. Släcker Petra hennes dröm. Fulden kras. Ja. Är det någonting du vill säga till dina lagkamrater? Ja, bra spelat allihopa och tack för en väldigt god fight. Hälsa lag Nord då, det är hjärta i det här laget. Punkt slut och hälsa LO jättemycket på stranden också. Så kör ni, så syns vi sen. Otroligt bra kämpat, Britten. Tack. Det var inga tårar från Andreas i
i den här scenen. Nej. Jag har inga tårar att torka där inte. Men nu är det över. Yes. Ruff, alltså. Aj, aj, aj. Sådana extra ljud också. Ja, som du vet vid det här laget, ditt äventyr är inte slut. Du ska nu till gränslandet och kämpa dig tillbaka till Robinson. Det ska jag göra. Det är en stukad britta vi ser här. Det är det vi ser. Hon har gått, det har gått sönder någonting innan. Nej, men det här så här. Jag minns britten första dagen. Mm. Det här var hennes dröm. Alltså ja. Dröm. Det var därför jag tyckte det var kul att lira med henne. Mm. För att jag bara såg henne så här, var så glad att hon fick leva det här. Ja. Så jag tyckte typ att det var kul att ge henne den. Ja. Därför, det var där den här, som vad kallar du den, trojkan byggdes. Det var ur hennes kärlek till programmet. Ja, ja. Det var så den föddes. Precis. Sen att jag körde min variant på det, det är en annan femma. Ja, ja, men det här är bluffstopp. Det är bluffstopp, men ja. Det var ändå, du vet... Precis. Så det är tråkigt att se det här, i alla fall för mig. Ja, ja, ja. Men det väntar en twist. Jag undrar om det kommer komma nu eller i morgondagens avsnitt. Vi kollar. Ödesveckan har ju varit hård mot båda lagen. Och idag drabbades ni lag Nord ytterligare av en motgång av att britten fick lämna. Men ni kommer få en behövd förstärkning. Yay! Wow. Alltså fy fan vad jag är glad här alltså. Alltså jag är helt chockad. Hej, Sandra. Hej, vad jag är glad. Tjenare. Legenden. Har du immunare? Grattis. Nu får jag min första kompis. Oh, shit. Men gud. Hej, välkommen Sandra. Tack. Vilken energi. Ja, och vilken puls. Wow. Sandra, du är immun första veckan. Nej men titta där. Jättefint. Den immuniteten är inte personlig, utan du kan välja att ge bort den. Okej. Okay. Och det beslutet tas på nästa öråd. Tack för ikväll, så ses vi snart igen. Tack. Det känns konstigt nog inte som ett underläge, fast att jag inte varit i Robinson tidigare. Jag tror att de andra har stört sig ganska mycket på varandra och att det kan vara en fördel. Lag Nord. Det som hände idag var ju det absolut bästa som kunde hända mig hittills. Sandra vet att jag kommer klicka med. Men jag är lojal med grabbarna från Lag Syd, men jag kommer ju rösta ut dem. Grattis grabbarna. Första känslan är faktiskt fullskalig panik. Nej, det kommer inte. Men gud! Var det inte det vi pratade om i morse? Sammanslagningen är äntligen här. Och nya äventyr. Idag tävlar ni också om att inte behöva lämna Robinson. Åh nej! Shit, igår firade vi med frukt att vi var i sammanslagningen. Alltså jag är fortfarande arg på benen efter den här tävlingen. Den är brutal alltså. Nej, det här var ett riktigt spännande avsnitt. Alltså. Det är jag som kvister och... Mm. Superroligt! Kul att ha dig här, det var bra timing. Tack för att jag fick komma! Ja, precis. Stort tack ni tittare. Stort tack. Sofia. Tack, tack TV4, tack, tack. Tack Mastiff. Och tack min vänstra. det var ett roligt avsnitt för dig. Ja, det var det faktiskt. Absolut. Tryck på ringklockan, prenumerera på kanalen, glöm inte kommentera. Exakt. Dela skiten. Precis. Bon voyage! Yeah!